utnyttja sitt springspår från start. Snabb ut där, nummer 2 The Flying Sound och Ronny Wahlqvist utifrån. Kommer nummer 6 Prince Crown och Magnus Jakobsson och det blir galopp. Galopp för nummer 6 Prince Crown och Magnus Jakobsson som försvinner. Samtidigt som favoriten 2 The Flying Sound har tagit hand om ledningen före nummer 7 Oscarina AC. Fram som första häst i andra spår, nummer 5 Ante Fadea. Fram via tredje spår, nummer 4 HG Winner. 4 HG Winner, Tom Horpestad fram via tredje spår upp utvändigt. Favoriten 2 The Flying Sound som strax kommer upp till 500 meter. Ett halvvarv som har inletts på 1.16,0. Dryga varvet till mål. Favoriten 2 The Flying Sound i ledningen före nummer 7 Oscarina AC som finns i rygg på ledaren. Först häst i andra spår, 4 HG Winner i andra spår. Sedan nummer 5 Ante Fadé följs av Mikael Jandersson, 8 Valens i tredje utvändigt. På från kön via tredje spår, 12 Hasses och Rion, den enda häst som startat med 20 meters tillägg. Där bakom ser vi också nummer 6 Prince Crown och Magnus Jakobsson som har anslutit efter sin galopp. Fram via tredje spår då också nummer 8 Valens. Det är nummer 2 The Flying Sound som leder fram via tredje, 8 Valens. Kommer upp till varvning. Varvet det går på 1.17,5. Nummer 2 The Flying Sound, Ronny Wahlqvist leder. Nummer 8 Valens, Mikael Jandersson är uppe på utsidan i rygg på ledaren. Skuggar Johanni Partanen och 7 Oscarina AC. Nummer 4 HG Winner och Tom Horpestad har det svårt i andra spår. Fram via tredje bakom nummer 12 Hasses Orion, men det ser ut att handla om trion där framme. Nummer 2 The Flying Sound i ledningen. Mikael Jandersson jobbar på hästen, 8 Valens på utsidan. Där bakom finns Johanni Partanen med nummer 7 Oscarina AC. Men det är 2 The Flying Sound som leder vid upploppets början. 7 Oscarina AC allt jämt fast i rygg på ledaren. Nummer 8 Valens har gjort sist. Det är 2 The Flying Sound som leder. Då kommer luckan för Johanni Partanen och nummer 7 Oscarina AC. 2 The Flying Sound för 7 Oscarina AC. Det blir säker seger för favoriterna nummer 2 The Flying Sound och Ronny Wahlqvist. Ronny Wahlqvist och 2 The Flying Sound tog omgående hand om ledningen. Fick dämpa första rundan till strax under 18 och det hjälpte inte att 7 Oscarina AC fick luckan till slut. Ronny Wahlqvist och 2 The Flying Sound vann till slut enkelt. Före nummer 7 Oscarina AC och 3 blev 9 Brave Bowler. Vinnaroddset 3,5. Starten har gått snabb ut där. Nummer 1 Real Herring från innerspår. Utvändigt nummer 2 Poems Timon. Galopp för 2 Poems Timon och Göran E. Johansson. Nummer 1 Real Herring har tagit hand om ledningen. Andra hästen är nummer 7 Doc Tennessee Arne Daggert. Galopp har också haft för 4 Elton Trott. Som tredje på innerspår, 8 Frida Lee Jenke, Magnus Jakobsson fram där i andra spår, 5 Albin Might. Strax på väg upp till 500 meter i täten, 1 Real Herring. Halvvarvet går på 1.15,5. 1 Real Herring med varvet till mål, första häst i andra spår, 5 Albin Might. De har efter sin senaste start varit ute ett provlopp och var då 3 bakom Major Toy och Harold Soot. Galopp invändigt i kön för 10 Sharon Trott nu ute på den sista bort i långsidan. Första häst i andra spår alltså 5 Albin Might. Strax ut på den sista bort i långsidan. I andra utvändigt 6 Tilda Probell. Det är nummer 1 Real Herring som leder strax upp till 1000 meter. Kommer upp till varvet tillsammans med Alf Erlandsson på 1.17,5. Utvändigt 5 Albin Might. Ryggledaren alltjämt 7 Doc Tennessee där bakom i andra spår, 6 Tilda Probell. Följer det bakom i andra spår, gör sedan 12 Incredible Touch och Petra Edqvist. Kommer här i utgången av den sista svängen fram då via tredje spår hastigt. Susanne Larsson, 6 Tilda Probell har med sig nummer 12 Incredible Touch. Först in på upploppet nummer 5 Albin Might i andra spår. Fram via tredje spår, 6 Tilda Probell som har kopplat greppet. 6 Tilda Probell före 12 Incredible Touch. Det bakom också nummer 7 Doc Tennessee. 6 Tilda Probell. Susanne Larsson jobbar på sin häst, har några längre ner till nummer 7 Doc Tennessee. Och segern blir säker för Susanne Larsson och 6 Tilda Probell. 6 Tilda Probell vann för 7 Doc Tennessee och 3 12 Incredible Touch. Vinnaroddset 7,12. Segertiden 17,12. Vicky Smash och Peter Sederin.
Där går starten i V5:s tredje avdelning. Snabb ut där, 6 perfekta Per Johansson utifrån nummer 7 Frida Hoff. Galopp i starten för 4 Go Now. Johanne Partanen galopp för 3 Victoria Swiss. 7 Frida Hoff och Tom Horpestad tar hand om ledningen in i första svängen. Får 6 perfekta Per Johansson i rygg på ledaren. Längre ner är till tredje hästen. 2 Tidy Amber. Där invändigt sedan 8 Grace Jean för Leif Vitasp. Strax på väg upp till passering 500 meter. Det är Tom Horpestad som anför, öppnar halvvarvet på 1.17. Leder före 6 perfekta. Invändigt som tredje häst 8 Grace Jean. Första häst i andra spår, 2 Tidy Amber följs av Jari Fjodorov som har hittat perfekt. Lopp för Wish You Win i andra utvändigt. Längre ner nummer 9 Bubblegum i andra spår. Invändigt är 10 First Lady. I andra spår sedan Jonas Moberg, 14 Alexia Amber LL. Det bakom följer också 13 Savannah Kelly. I andra spår var hittar vi då den knappa favoriten Peter Cederino. Bakom Savannah Kelly i andra spår. Varvet går på 1.19.0. Nummer 7 Frida Hoff leder här med varvet till mål. Peter Cederin ner från kön attackerar då via tredje med 12 Vicky Smash. Ut där framför 14 Alexia Amber LL. Går de ut i tredje spår där också. 1 Wish You Win för Jaro Fjodorov och 9 Bubblegum Göran Johansson. Där framme i täten så är det 7 Frida Hoff, Tom Horpestad som leder ut på den sista bort till långsidan. 2 Tidy Amber är längden bakom i andra spår. Fram via tredje spår, 1 Wish You Win. Där bakom i tredje spår också 9 Bubblegum. Längre ner nummer 14 Alexia Amber LL, 12 Vicky Smash Peter Cederin följer där bakom i tredje spår. Men det är långt fram till Tom Horpestads ledarinna 7 Frida Hoff i täten. Upp på utsidan 1 Wish You Win. Nu ska in i slutsvängen där bakom. I rygg på ledaren 6 perfekta vidare i tredje spår 9 Bubblegum. Med i tredje 14 Alexia Amber LL, 12 Vicky Smash ser ut att ta det svårt i tredje. Det är 7 Frida Hoff som Tom Horpestad jobbar på invändigt. 1 Wish You Win. Jaro Fjodorov ser ut att ta mer kraft i sin häst. Utifrån kommer 9 Bubblegum i tredje, längre ut 14 Alexia Amber LL. 1 Wish You Win har kopplat greppet, 9 Bubblegum försöker 14 Alexia Amber LL kommer längre ut i banan. Just nu 1 Wish You Win i andra spår så är det 9 Bubblegum sida vid sida de sista biten in. Det är omöjligt att se vem som är först i mål, 1 eller 9. Jari Fjodorov och 1 Wish You Win kopplade greppet på ledande 7 Frida Hoff. 9 Bubblegum kom upp på utsidan den sista biten. De här två stred sida vid sida. 1 Wish You Win invändigt. 9 Bubblegum i andra spår. Och visst var det så att Göran Johansson tog revansch från föregående lopp med 2 poäng till mål och vann med 9 Bubblegum. Vann före 1 Wish You Win och 3 14 Alexia Amber LL. Vinnaråd Zettelsson. Mr. Spender som tidigare har varit i träning hos just Olle Goop återfinns nu alltså i ägarens regi, alltså Tony Olsson. Kommer här strax, är de iväg, bilen släpper iväg dem där. Snabb ut där, 3 New Rose. 3 New Rose är som tar om täten, utifrån kommer Olle Goop. 5 Waterproof Pellini längre ut, nummer 6 Resuper Express. Där i andra spår 4 Star Cole. Den nummer 3 New Rose, Kenneth B. Karlsson som leder 5 Waterproof Pellini. Olle Goop upp på utsidan. Waterproof Pellini tar då över ledningen här i utgången av den första svängen. Får 3 New Rose i rygg på ledaren. Sedan följer där invändigt ett stopp. Step Domino som tredje på innerspår. Strax på väg upp till 500 meter. Det är 5 Waterproof Pellini som leder. Inleder halvvarvet på 1.16.5. I rygg på ledaren 3 New Rose. Första häst i andra spår 4 Star Cole. I andra spår perfekt placerad i andra par utvändigt Peter Cederin. 2 Millan briljante bakom i andra spår 9 Express Janky. Var hittar vi då favoriten 7 Mr. Spender? Jo, i rygg på 8 Lord Countach i andra spår avslutar just nu i andra spår. Där invändigt också 6 Resuper Express. Långt ner från kön kommer då Tony Olsson med 7 Mr. Spender i tredje spår. Varvet det går på 1.18 för 5 Waterproof Pellini där framme i ledningen. 4 Star Cole finns snett utvändigt fram via tredje spår 7 Mr. Spender.
Nummer 5 Waterproof Pellini i ledningen här med 900 meter till mål upp. På utsidan Tony Olsson 7 Mr. Spender. Waterproof Pellini i ledningen för 3 New Rose som alltjämt är i rygg på ledaren. Andra utvändigt då för 4 Star Cole. Sedan följer andras favoriten 2 Millan Brilliant i tredje utvändigt. Där bakom också 9 Express Yankee Tom Horpestad. När ska då Peter Sedrin sätta in attacken med 2 Millan Brilliant? Den kommer där ha med sig i tredje spår 9 Express Yankee. Där bakom är också nummer 8 Lord Counters för Johanne Partanen. 5 Waterproof Pellini ska in i slutsvängen. Vi får se om Olle Goop har laddat om batterierna på 5 Waterproof Pellini efter 2 månader långa uppehållet. 7 Mr. Spender försöker i andra spår fram via tredje 2 Millan Brilliant. Det är 5 Waterproof Pellini som leder. 7 Mr. Spender har det jobbigt i andra spår. 2 Millan Brilliant går bra i tredje. Har med sig Tom Orpestad som rycker tussarna på sin häst där. 9 Express Yankee. Det är 5 Waterproof Pellini invänder 2 Millan Brilliant som försöker att gå in här kamp. Olle Goop jobbar på 5 Waterproof Pellini. Peter Sederin närmar sig med 2 Millan Brilliant sida vid sida de sista biten in. 5 Waterproof Pellini 2 Millan Brilliant. Det är hårt i mål. Nummer 5 Waterproof Pellini eller 2 Millan Brilliant. Det blev frågan. Olle Goop och 5 Waterproof Pellini ledde invändigt. 2 Millan Brilliant närmade sig meter för meter. 5 Waterproof Pellini invändigt. 2 Millan Brilliant och Peter Sederin satte nosen precis först på mållinjen. 2 Millan Brilliant vann före 5 Waterproof Pellini och 3 blev 9 Express Yankee. Vi som inte har satt ut egna reserver visas en turordning i nederkant av rutan. 3 Tomali Trophy är första reserv före 11 Mont Blanc och så vidare. Starten har gått snabb ut där. 5 dubbeltrubbel tillsammans med Mikael J. Andersson. Längre ner invändigt 1 Samona Pur. Sedan först häst i andra spår. Där bakom nummer 4 Arrow Tilly. Där bakom följer sedan då Anna-Karin Lundbergs häst 3 Tomali Trophy. Då galopperar Olle Goops 3 Tomali Trophy. Ställer sig dock ganska så omgående. Tappar värdefulla meter. Samtidigt som 5 dubbeltrubbel Mikael J. Andersson kommer ur den första svängen i ledningen med 4 Arrow Tilly som första häst i andra spår och 1 Samona Pur i rygg på ledaren. Strax upp till 500 meter. Halvvarvet inleds på 1.20. 2 varv till mål. 5 dubbeltrubbel i ledningen fram via tredje spår i Arif Jodrov och 2 Fix Kloster. I andra spår sedan 4 Arrow Tilly följs av Johanne Partanen 6 No Antiques. Galopp har vi haft för 13 Black Eagle och 15 Lissi Hornline. Nummer 5 dubbeltrubbel leder. Nummer 2 Fix Kloster är första häst i andra spår i rygg på ledaren. Peter Sederin 1 Samona Pur. Strax upp till 1000 meter. Kommer upp till varvet på kilometertiden 1.20,5. Invändigt som tredje häst 14 Chagall Mistral och Anders J. Jonsson. Där i andra spår 4 Arrow Tilly 6 No Antiques. Där bakom följer sedan nummer 11 Mont Blanc och Jonas Moberg. Där invändigt nummer 12 Flying Chick i andra spår 7 Star Jill och Per-Olof Jansson. Återigen galopperar 3 Tomali Trophy och Olle Goop. Tyvärr för Anna-Karin Lundbergs del så är 3 Tomali Trophy borta den här gången. 5 dubbeltrubbel leder före nummer 2 Fix Kloster som är i andra spår. Dryga varvet till mål med 1 Samona Pur invändigt i rygg på ledaren. Längre ner i andra spår 4 Arrow Tilly. Följs i andra spår av 6 No Antiques invändigt som tredje. 14 Chagall Mistral har invändigt. Där bakom 10 Giant Lep. Gul och svart kusk Niklas Sundqvist sitter där. Nummer 6 No Antiques där ute i tredje spår. Galopp för 10 Giant Lep i kön. Nummer 5 dubbeltrubbel är som leder. 173 000 betalar 5 dubbeltrubbel på V5 om han skulle vinna. Mikael J. Andersson lägger in överväxeln där. Fram via tredje spår då Johanne Partanen 6 No Antiques och nummer 2 Fix Kloster på utsidan. Fram via tredje spår 6 No Antiques som går mycket fort för Johanne Partanen här. Hon ska in i slutsvängen och tar över ledningen. Nummer 6 No Antiques Johanne Partanen leder. Före 5 dubbeltrubbel Mikael J. Andersson. Där i andra spår nummer 2 Fix Kloster. Där bakom försöker i tredje spår Jonas Moberg med 11 Mont Blanc. Men
Det är klart grepp här in på upploppet nummer 6. No One Ticks, Johanni Partanen har försöker att rycka ifrån motståndet av flera längder ner till nummer 2 Fix Kloster. Men med klart grepp om händelserna här i sista biten in länsar han undan 6 No One Ticks och Johanni Partanen som tar en överlägsen seger här i dagens dubbels andra avdelning. Johanni Partanen rök det norska huvudlaget med 800 meter till mål. 400 meter kvar satt man i ledningen och över upploppet länsade han undan i ohotad stil. Och det blev långt ner till de övriga. Närmast i mål var nummer 2 Fix Kloster och...